Har de låst in? Men kom igen då. Vi går ut. Men. Menar du verkligen det där som du sa förut? Ja. Okej. Ska jag öppna? Kom igen nu då! Eli, kom igen nu, kom ut. Hallå! Här är jag. Här är min nya tjej. Skulle ni kunna flytta på er? Vi ska gå och knulla.